ska se om att min YouTube-kanal. Ja, jag kommer filma massor med saker nu i höst. Jag kommer filma invigningen av Slussen, bussseminar. Kanske inte nu på imorgon, precis. Men lite längre fram kommer jag göra. Den kommer jag ha invigning imorgon. Så, det kommer jag göra. Jag kommer också filma också lite sessioner i höst. Någon söndag eller det. Så kommer jag filma i Snickestam. Sundvarna. Jag kommer filma också i Hornstull. Sundvarna. Och jag kommer göra så här att jag kommer filma i Hornstull. Och Snickestam. Samtidigt. Jag ska få ta tunnelbanan till Singestam. Så kommer jag ta buss. Eller kan man gå också. Jag kommer ta buss 4. Ifrån Hornstull till Singestam. Därifrån kommer jag ta kommer jag filma tunnelbanan. Sen kommer jag att filma också andra ställen. Jag kommer filma också. Jag har filmat många ställen. Jag har filmat i Stockholm City. Hässelby. Han har filmat så långt att åka. Jag har filmat i Alvik. Och sen så tänkte jag så här, jag har filmat också i Bromma flygplats, så jag har filmat, vet du hur jag har filmat hela. Jag har filmat också filmat också på Österstation. Jag har filmat i Åkersberga. Jag har filmat i Norrtälje busstation kommer jag filma. Jag har filmat i Farsta. Jag har filmat i Jordbro. Jag har filmat i Farsta. Jag har filmat i Jordbro, Farsta, Kristineberg, Kungsholmen. Jag har filmat i Alvik. Jag har filmat i Haninge. Haninge central, Haninge station och Haninge pentågorna. Alltså bussen går och så, ja, nu vet jag. Och sen har jag filmat i Sandsborg. Jag har filmat i jag tror jag filmat i Gubbängen, annars kommer jag göra det. Jag har filmat i Hökarängen, jag har filmat. Jag har filmat i ja, mera saker som jag har filmat också. Det är biblioteken jag har filmat. Jag har filmat i Hökarängens Farsas bibliotek. Jag har filmat i Sköndals bibliotek. Jag har filmat i Enskede. De har ju gjort ett tillfälligt bibliotek där. Jag har filmat i Årsta, när min vide. Biblioteket. Jag har filmat i på biblioteket i Alvik. Jag har filmat på biblioteket i Älvsjö. Jag har filmat på biblioteket i Lumma har jag filmat. Jag har filmat på biblioteket i Aspudden. Jag har filmat på biblioteket i Aspudden.
Och jag har ju skrivit en lista här vid biblioteket som jag kommer filma. Biblioteket ska filma. Och de beteckningarna har jag inte här precis. Det ska filma. Men jag kan skriva upp dem. Bara en penna. Och så ska jag ha den här. Jag kan skriva på. Och då ska jag skriva vilka bitar jag har filmat på. Jag har filmat, ska jag skriva. Filmat på bibliotek. Och då är Stockholm stad. Och då är den Farsta Bib. Och så har jag filmat i Sköndal. Jag har filmat på Stadsbiblioteket i Nottingham igen. Jag har filmat Luma. Jag har filmat Alvik. Jag har filmat i Aspudden. Jag har filmat i Aspudden. Jag har filmat Älvsjö. Högdalen. Jag har filmat i Högdalen. Jag har filmat i kan vi se hur man svarar. Första Sköndal. Stadsbiblioteket, Luma, Alvik, Aspudden, Älvsjö, Högdalen. Vilken bibliotek jag ska filma på? Årsta. Precis som invigde så filmar jag där. Jag kommer filma de öppnar, som öppnar nästa år. I Enskede. Då kommer jag filma där. Ännu mer bibliotek jag filmat då. I Farsta, Högdal, Stadsbiblioteket, Luma, Alvik, Aspudden, Älvsjö, Högdalen, Årsta. Det behöver jag ha filmat på. Då är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bibliotek jag filmat på. Det är bra det. Och de bitar som inte finns på, de kommer jag räkna upp nu. Och då menar jag Stockholms stad. Jag försöker räkna filma i Oxberga och i vad heter det? Enskede och inte Enskede, vad heter det? Oxberga och Norrtälje och det, men då blir det en annan fråga.
Och då tänkte jag filma på biblioteken. Jag tänkte filma i Gubbängen. Jag tänkte filma i Hagsätra. Jag tänkte filma i Gubbängen, Hagsätra. Tänkte jag filma också i Enskede med öppna, men det är nästa år det. Sen tänkte jag filma också i alltså med öppna på riktigt, så nu har jag en tillfällig bibliotek. Spånga. Bibliotek. Sen tänkte jag filma också i Hornstull. Sen tänker jag filma i Kungsholmen filmet också i. Det glömde jag skriva upp. Kungsholmens bibliotek. Han filmade också i. Kungsholmens. Då har filmat i. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bibliotek har filmat i. Det är bra det. Så kommer jag filma i Gubbängen. Så ska jag filma i med Hornstull. Vilket mer? Vad heter biblioteket nu igen? Ja. Jag kommer filma också i, men då måste jag kolla om jag går några bussar dit. Annars skit i det. Förlåt som ett uttryck, men jag struntar i det, menar jag. Och det är Husby. Och då tänkte jag. Och det blir frågetecken, för jag kanske, jag vet inte om jag kommer filma där. Såklart jag kan filma i andra bibliotek. Vill ni att jag filma utanför Stockholm? Vad ska jag filma då någonstans? Har ni någon bra grej? Och jag kan filma? Ska jag filma i Haninge bibliotek? Jobro? Just Jobro tror jag filmat i. Jag tror jag filmat i Jobro. Om inte minst fel. Jag ska kolla upp det. Jag tror jag har filmat Jobro. Västerhaninge. Har jag någon filmat så ska. Jag vet inte. Men Handen. Nej. Handen. Alltså huvudbiblioteket har jag inte filmat i. Men jag har filmat i Jobro och i Västerhaninge. Om inte minst fel. Jag filmar för Jobro stationen. Filmat och så. Västerhaninge kommer jag filma i. Station. Sen kommer jag filma i såklart Nyshamn. Det kan man filma också, och även vid hamnen där nere, där man kan ta båten till Vaxholm, nej, till Utö och Nottare och till Gotlandsfärgerna, sånt till gott, till Visby och det. Och den här båten går till till Gdansk i i Polen, då har man också filma där nere. Ja, och sen på utgrej. Den 16 september kommer jag att sätta mig och filma inför resan till Mossendalen. Så 16 september kommer jag filma. 16 september. Skriv upp det i almanackan. Då kommer del 1 ut den 16 september. Samma dag som 16 september kommer en ny intro också ut.
Jag kommer filma en ny intro. Jag kommer filma det innan, men det kommer ut den 16 september. Då ska jag komma på premiär. Men jag kommer filma det innan. Som sagt va. Ja, det är något mer som kommer ut här. Så kommer jag att länka här nere. Hemsida på bibliotekerna kommer länka nere. Jag kommer länka S-hemsida. Jag kommer länka Ljusetslussens. Det kommer en ny Ljusetslussens bussseminar kommer byggas. Kommer invigas imorgon, måndag. Den 19 augusti. Jag kommer inte åka precis samma dag som invigningen är. Så jag får se hur det blir så. Andra ställen som jag kan filma på, vad tycker ni? Ska jag filma på Nockebybanan? De här stationerna. De har ju olika stationer. Nockebybanan, de har ju 9 stationer tror jag. Nockebybanan, om jag inte minns fel. Nockebybanan alltså. Nockebybanan. Jag ska kolla. Nu filmar jag min padda igen som jag gjorde sist. Det var så filmade jag live. Nu filmar jag vanligt. Då ska vi se vad händer. Nu skriver vi SL här. SL. Sen ska vi ha turlista. Där. Och då är det tillåt. Och då är det lokaltrafik. Tror jag det är. Och då säger jag att nu är Roslagsbanan. De har ju för mig nya Roslagsbanan. Men jag kommer inte att filma på olika stationer. Och spärfilmet i Östra. Och Täby kommer jag filma i, men inte nu. Det blir längre fram här. De har filmat i Kårsta, inte filmat i. Och inte i... Vad vet om det igen? Näsby Park heller. Är inte det en lokalbana den tillhör? Sen ska man emot Bromma. Så sen så jag tror då. Om det där. Nej. Bussen är inte spårvagn då. Nockeby, här har vi det. Då tar vi Nockeby. Och då ska jag säga till många stationer om Nockeby. De har ju Alvik. Där har jag filmat. Jag kan filma igen. När jag åker i Nockebybanan. Jag kan filma i... Sen går jag vid Alvparken. Går jag av. Sen tar nästa spårvagn. Efter den. Så går jag av vid Lövvästvägen. Filmar där. Och sen så filmar jag i Mäsätra. Ålsäsgatan. Konstigt namn. Ålsäsgård. Lundsorg. Olof Lund. Nockeby. 12 har jag filmat i. Det går jag inte av. Och Nockeby. Då går vi 1, 2. Jag ska säga så här att jag åker ända fram
Jag åker ändra ner till Nockeby och filmar där först. Sen går jag vid, tar jag vägen tillbaka. Så går jag vid, ja, vid Olof Lund. Sen så går jag vid Högtorget. Ja, precis. Och sen... Så den nio hållplatser har den. Jag ska se den om ni ser. Vi ser inte härifrån. Men de har nio hållplatser och det här heter också, heter ju Alvik och Nockeby. Och den heter Nockebybanan. Som går från Alvik till Nockeby. Ja. Nockeby. Det är en av banvallen som var kvar efter de byggde, ta bort. De hade ju tåg som gick till Islandstorget och till bort mot där. Men den rör ju ner sen tunnelbanan kom. Men den som så får vara som finns än idag så är det Nockebybanan. Som är Stockholms äldsta. Som är Stockholms äldsta spårvagn. Alltså, nej, snart. Ser man spårvagn, vad ser man? Precis. Jag ser lokaltrafiken, säger jag. Ser man spårvagn eller så ser man tåg. Det är typ tvärbana. Du har ju Nockebybanan, du har Saltsjöbanan, du har Lidingöbanan, du har Roslagsbanan. Men vad ser man? Ser man bana? Ser man spårvagn? Ja, vad ser man? Då kan du säga till mig, vad ser ni? Jag ser faktiskt lokaltåg, ser jag. Eller lokal spårvagn. Jag vet inte, vad ser man? Men, vad ser ni? Då kan du säga till mig vad ni säger. Jag kommer säkert att göra det. Jag får se hur jag blir. Den här filmen kommer ut idag. Imorgon kommer ingen film ut. Då kommer jag försöka och lägga upp en film som jag har filmat. Så kommer på onsdag. Och nu så här. Jag kommer lägga ut inte filmen varje dag. Som jag gjort sist. Kommer lägga ut. Nu ska jag lägga ut igår egentligen. Men det kommer annars mellan. Då lägger jag ut idag, söndag. Sen ska jag lägga ut från till onsdag. Sen lägger jag ut på torsdag till lördag. Så kommer jag göra. Så att jag kommer inte att lägga ut måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Nej. Jag kommer lägga ut någon dag i veckan. För jag hinner ju inte. Jag annars gör också än att filma på YouTube. En sak till. Jag kommer också åka till i Frihamnen och visa vad som hände där. Det kommer ni se då. Så kommer jag åka till Värtahamnen på samma dag. Och det blir längre fram om jag åker dit. Och jag kommer åka dit innan jag åker till Måsandalen. Det har jag bestämt mig för. Men det blir längre fram. Så. Men ja, tack för mig. Jo, just det. Gillar vi klippet? Tryck den som är upp. Tur på ringklockan. Prenumerera på min kanal. Ta hand om varandra och var snabbt för andra. Så syns vi nästa film. Så småningom. Så syns vi nästa film på YouTube. Jag finns även på Instagram. Så följ mig där också. Hej för mig. Till er.